Mittemot Micke. Mittemot Micke sitter idag Tommy Theorin. Idag sitter jag tillsammans med en gäst som har ägnat hela sitt liv åt idrotten på många olika sätt. Tommy Theorin, välkommen till min podcast. Tack så mycket. Ja, det stämmer väl lite där att idrotten har varit en del av ditt liv? Nej, det har varit en stor del om jag skulle förlåta sig. Det har varit en jättestort och intressant del av livet. Det är få förunnat att ha haft en egen aktiv karriär och sen kunna fortsätta på ledarsidan och vara anställd inom idrotten. Så jag är väldigt lycklig och glad för det. Har du tänkt någon gång på hur ditt liv hade varit utan idrott? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Jag har inte den blekaste aning hur det skulle vara, för att jag började idrotta och väldigt tidigt, eller rättare sagt, jag började redan tidigt att följa med pappa som spelade fotboll i MFF IFK Malmö Lunds BK. Så jag var ju som redan en liten parvel med på matcherna. Så jag är uppväxt i idrottsvärlden. Det är vissa som påstår att jag födde i ett omklädningsrum, men det kan jag dementera, så är det inte. Ja, men du nämnde din pappa där, för jag vet ju att han också bidrar en orsak till att du började med badminton. Ja, vi umgicks inom familjen väldigt mycket med familjen Blomberg, så Inge Blomberg, som förutom en fantastisk fotbollsspelare i IFK Malmö och var svensk mästare i badminton. Och sen blev han ju också klubbdirektör i Malmö FF. Men som badmintonspelare, att han lockade dit både mig och min far, eller rätt sagt min far, och sen började jag, och sen blev det min stora del tillsammans med fotboll under hela uppväxt. Men började du med fotboll som liten grabb, som man brukar göra? Ja, det gjorde jag. Det är ju vad som var, jag bodde på Augustenborg på den tiden, och det var ju kvartersfotboll och annat, och jag minns ju med fasa ibland när man tänker efter, när man inte kom med i laget, i kvarterslaget, när man gick hem till sina föräldrar och grät och så, och för sen komma tillbaka och göra jättebra ifrån sig när man blev lite äldre. Så att man fick lära sig redan lite turnar på den tiden. Och Allians var den föreningen som, enligt det jag har läst på i alla fall, där du var med och spelade A-lagsfotboll också? Jag spelade en match i gamla division 3. Och med den matchen är jag den yngste någonsin i Allians A-lag. Nu finns ju inte klubben längre, men jag kan ju säga att vi har årsfesten kvar. så en gång om året träffas vi och har jättekul tillhopa. Ja. Men varför blev det bara en match då? Det var ju så att jag spelade ju badminton parallellt ju, och jag var kanske inte så bra i den matchen, det är väl bara att konstatera. Och sen så kom ju badmintonen in i bilden och med säsongen, och det gick ihop. Och ja, sen spelade jag ju mycket fotboll så att säga, men det var ju mest reservlaget och så vidare. Men det var ju, blev ju badminton som blev den stora elitsporten för mig. Mm. När det gäller fotbollen, så någonstans läste jag också att du har spelat B-lagsmatcher för GIF Nike också. Det är korrekt, ja. Och jag har även spelat A-lagsmatch för BK Tengelsås. Okay. Ja. Men du säger ju det hela tiden, att det var badmintonen som tog över. Och det är ju, ja, det är ju lagsport på det sättet, men du kan ju inte jämföra det med fotboll. Men var du mer en ensam varje då? Eller hur kan det vara att det var badmintonen som blev ditt? Nej, jag har ju alltid varit väldigt mån om vi. Att det är vi tillsammans som gör det. Och för mig blev badminton mycket av en lagsport. Det är ju så att man spelar ju dubbel ihop, man spelar mix ihop. Men sen är det ju hela lagdelen och landskamp och annat. Och vill påstå att jag var starkare i lagmatchen än vad jag var i många individuella, även om jag vann junior-SM och så vidare. Men det var ändå laget som var det viktiga för mig, och det har faktiskt blivit, gått igenom i hela livet. Mm. Och det blev ju 6 SM-guld i lag, och sen då sa du juniormästare, och sen gjorde du 11 landskamper också. Ja, det gjorde jag, och det var trevligt att ha spelat i landslaget. Jag var stolt att förstå, sjunga du gamla du fria för, och det kan jag säga att det är sånt som känns, och är man jättestolt över. Var i tiden är vi när vi pratar din alltså SM-guld och landslagsuppdragen, vilket år ungefär? Ja, omkring 70. Vi kan ta plus minus ett antal år där.
Jag vet, jag kommer ihåg att bli svensk juniormästare 64-65. De har ju klingande i skallen, de årtalen. Och sen ligger den här karriären där omkring mellan 68 till en bit in på 70-talet. Och sedan blev jag ju badmintontränare. Mm. Och då hade jag glädjen att träna Malmö FF som hade en badmintonsektion. Och vi blev ju svenska mästare. Mm. Så att det är, svenska mästare är något som jag har jagat länge. Att vilja vara med i de sammanhangen. Men det är ju vi tillsammans som gör det ju. Så att det är så man bygger upp det. Men även då man tävlar individuellt på många sätt i badminton, så är det som du säger att det är en stab runt omkring och man vinner ihop ändå. Man vinner ihop och man hjälper varandra. Och jag menar, hur det var i badminton på SM-nivå, var det ju en SM-pokalen man tävlade om. Det var ju bästa lagen och SM. Ja. Mm. Och så det var bara stötta upp och hjälpa varandra på alla sätt och vis. Mm. Så det är kul att jobba i lag. Mm. Idag är ju inte Sverige jätteframgångsrika på badminton, i alla fall inte uppmärksammat så mycket, framförallt i tidningar och tv. Hur var det på den tiden? Var badminton en stor sport i Sverige? Det var det. Minst då med JSM-titlarna och landslagstitlar, och även på den tiden när man vann ett distriktsmästerskap. Mm. Det var ju rubriker i tidningar. Så att, men nu har ju de stora idrotterna tagit över. Alltså, det skrivs ju mer sport idag än vad det någonsin har gjort, men det är ju de stora arenaidrotterna som tar över, och det är ju medias sätt att förmedla och kunna följa med i branschen. Det är ju, man måste ju skriva om det som är populärt. Mm. Och visa på tv och radioprogram, alltså just med de populära sporten, för då får man lyssna och titta och läsa. Har du någon kontakt med badmintonsporten idag? Jag har faktiskt börjat träna lite igen efter 20 års uppehåll eller något sånt, så att det blev att jag skulle egentligen startat i veteran-VM som gick i höstas, och tränade 3 gånger i veckan, och man var ju nästan proffs ju. Så att det, men hade ju turen på sista träningen och sista bollen att det sa pang, en muskelbristning i den ena vaden. Däremot har mina grabbar påstått att det är en uppdiktad historia, för jag skulle slippa mig med att åka ut i första matchen. Men det kan jag dementera, det är lögn. Okay. Ja. Men det kommer kanske fler chanser. Ja, det får vi se. Vi fortsätter att träna. Jag tränar upp en kille som heter Stefan Orås, och vi spelar lite grann. Jag har varit med i någon kort match och liknande. Men vi får se här framåt. Det är inte det viktiga, utan det viktiga är att man håller igång och kan även komma in och snacka lite i omklädningsrummet. Det är rätt skoj. För badminton är ju annars en stor motionssport, alltså, där man möter sina kompisar, som du säger, för motionens skull. Ja, men det är helt riktigt. Det kan ju hålla igång ung som äldre. Det är en jättebra motionssport. Mm. Jag menar, som tävlingsmässigt är det ju idrott på allra högsta nivån. Ju. Mm. Vad var din styrka som badmintonspelare? Jävlar namma. Att aldrig ge sig. Mm. Att kunna springa som, vad ska man säga, en skållad råtta in upp de flesta bollarna var de än lade dem, och kunna någorlunda lägga tillbaka. Nej, men det var fighteranda som jag tror det byggdes mycket på. Och det är det som går igen i hela som det var, alltså med mycket lagbygge och så vidare. Man lärde sig att arbeta i gruppen, och kunde man säga individuellt bra ifrån sig i vissa tävlingar, så var det ju jättekul. Mm. Man kunde få en cykel med sig hem som första pris eller en badstol, vad man nu fick på den tiden. Ja. Vi kom ju lite längre fram också till en annan sak som man förknippar med dig, i alla fall då med Malmö IF. Men fram till dess, vad jobbade du med? För jag misstänker att badminton var ju inget jobb i den bemärkelsen. Nej, det var ju så. Alltså, vi som spelade badminton på elitnivå och typ som nu landslag och så vidare, vi hade ju normala arbeten vid sidan om. Så det var ju träning från 6 på kvällen fram till 9 eller liknande. Minst 3 gånger i veckan, och sen var det ju tävlingar om helgerna. Så att det gällde ju att ha ett jobb som, där man hade möjlighet att kunna ta sig fri någon timme och, med resor och annat. Jag började ju i bilreservdelsbranschen och skulle hålla ordning på prylar på ett lager i ett kartotek. Och
det var, lärde man sig mycket ordning och reda där. Och sen så blev det försäljningsassistent inom trävarubranschen. Och sen blev jag säljare och inom trävarubranschen också. Och sen avslutade jag i byggbranschen med att vara på en firma som efter ett antal år råkade gå konkurs. Och då kom en liten vändning i livet. Mm. Då stod man där. Jag hade jobbat ända sedan man var ung och galen, höll jag på sig. Men vad gör man? Ja, det var ju folk som sa att du har ju kunnande med idrott och du har det och det. Varför började du inte jobba som vikarierande gympalärare? Så jag jobbade i 5 år som vikarierande gympalärare. Och det var en oerhört fin period. Jättetrevligt. Jag njöt oerhört av det. Det var så jag började fundera på att jag skulle studera. Så att jag kunde liksom bli behörig lärare. Men jag hade tur. Jag var på en skola i 3 läsår. Så att... jag hade turen att inte behöva bara fara runt utan lärde känna mycket elever och annat. Det är faktiskt folk som, jag var i Landskrona då, så jag vet ju att jag har varit fotbollsmatch och annat när det kommer folk och hallå gamla gympaläraren. De minns väl det med faser. Men vilken ålder var du lärare för då? Jag var i alla åldrar egentligen, men i de åren där Landskrona var jag på högstadiet. Mm. Så att det var många där som skulle bli proffs i fotboll och en det ena, en det andra. Va? Och det fick man liksom säga till dem att så enkelt är det inte. Nej. Var det någon av dina elever som har blivit någon stjärna inom någon idrott? Nej, men jag vet ju en kille som heter Tvartko Matanovic. Han jobbar på Skånes fotbollsbund numera. Så att ja, man kanske lär dem lite vett och hut. Sen när du då hade varit gympalärare ett tag så 1983 tror jag det var så blev du konsulent för föreningen Enighet. Ja, jag blev föreningskonsulent där. Enighet är en, eller var då en förening med 8 sektioner. Mm. Allt från brottningsvärldsmästare till boxare till karatevärldsmästare, judo och så vidare och badminton. Så det var en jättestor förening att jobba i och det lärde jag mig oerhört mycket i. Hur världsmästare kom in och betalade sin träningsavgift, betalade medlemsavgift och så vidare bara för att få vara med och träna. Det är en sån ödmjukhet och så fina människor. Det hade man väldigt nytta av när man sen gick vidare i yrkeskarriären och hoppade över på elitlag och så vidare som det blev sen. Det tycker jag det var en mycket, mycket fin period i mitt liv. Mm. Vad innebar föreningskonsulenten när jag tänker då på vilka arbetssysslor ingick där? Ja, det var ju att det var den som tog hand om det administrativa. Mm. Allt från att göra färdigt alla aktivitetsrapporter och annat som ska lämnas in för bidrag till att söka andra bidrag och vara med på träningarna och se till så att folk betalar sina medlemsavgifter och träningsavgifter. Så att det var väldigt mångfacetterande jobb. Så där var, och jag menar, behövdes det flyttas judomattor, ja då var man med att flytta judomattor och annat. Så att föreningskonsulent är ett väldigt mångfacetterande jobb. Men det är spännande och roligt. Jag förstår folk som älskar att jobba inom idrotten att få lov att träffa så mycket människor. Mm. Hur stor var föreningen då? Alltså hur många medlemmar ungefär? Ja, det är en fråga jag kan inte svara på för den kommer jag inte ihåg. Men det var inte, om jag minns rätt, var vi väl över 1000 stycken. Mm. Men jag är lite osäker så du får ta det med en nypa salt. Jaja, men det är lugnt. Du kan inte komma ihåg allt. Nej, jag försöker komma ihåg. Men var det ett måndag till fredag jobb? Det var svårt att tänka mig. Nej, det var det inte. I och med att jag var badmintontränare där också ju. Så kom ju det automatiskt in med badmintonträning och tävlingar och helger. Och sen fanns det ju att man hjälpte ju till vid karatemästerskap och så vidare. Och det var ju inte på vanliga arbetstid. Utan som föreningskonsulent får man lära sig att jobba på mycket obekväma tider som det heter. Men jag har aldrig sett det som obekväma tider. Utan det är en ynnest att få med i den här världen. Det ska man vara glad för. Då går vi in på 1986. Då blev du klubbdirektör i Malmö IF i ishockey. Och då vill jag veta, hur kom du dit? Eller hur blev det så? När jag jobbade i Enighet så blev jag tillfrågad om att hålla i svenska internationella mästerskapen i badminton som hade gått i Malmö ett antal år. Om inte jag kunde vara med och försöka
blåsa liv i det här. Och det tyckte jag, så jag hade ju känt ledet en månad på enighet och skötte den här tävlingen. Och det blev faktiskt riktigt roligt med mer folk än vad vi trodde och stort intresse från media. Och det byggdes upp, vi hade mycket hjälp runt om och det gav klang helt enkelt. Jag minns så väl också ett unikt reportage som jag var med och fixade. Det var legendariska Birger Bure som träffade den kinesiska delegationen och spelare över en lunch. Och det blev alltså ett hela mittuppslaget i Kvällsposten med badminton och Kina och allt det här. Och Birger, han var eld och lågor och lyrisk över detta. Så det var faktiskt en riktigt rolig grej att ha varit med om denna. Så det gick bra i turneringen med stort intresse. Och sen plötsligt en dag så ringde Percy Nilsson till mig. Frågade om vi kunde träffas. Så jag träffade honom och Staffan Svenby en fredag förmiddag. Och där till saken också, ska jag hoppa in och säga att jag har gått mycket på ishockey. Mm. Jag var med morfar på ishockey, så på gamla MFF-tiden och senare också. Och själv satt i mål i hockey dessutom. Okay. Ja, det har jag också gjort. Men det blev badminton som tog över där. Men så att jag hade ju ett stort hockeyintresse. Jag har alltid följt det. Och så träffades vi en fredag efter förmiddag. Och fredag eftermiddag så ringde Percy och sa, ja, när kan du börja? Han har liksom varit rätt rak alltid. Så att, nej, det var roligt. Men kände du Percy innan det här mötet? Nej, kände inte honom. Aldrig träffat honom. Bara sett honom och så vidare. Men aldrig träffat honom, aldrig pratat med honom. Inte Staffan Svenby heller för den delen. Så att det var intressant. Det var skoj. Det var en ny värld att hoppa in i. Och då var ju Malmö i näst högsta serien, var det bara, eller var de ännu längre ner? Nej, när detta kom så var det precis att Malmö IF hade gått upp i ettan. Mm. Ettan hette det väl då, just det. Ja, ja. Och då tänkte man att man skulle söka ta nya steg, att gå vidare. Och man ansåg väl att med min bakgrund kunde jag vara en del i det här. Mm. Men vi fann ju varandra väldigt bra från början, Percy och jag. Det måste jag säga. Det tog inte lång tid förrän vi förstod att vi kunde göra mycket tillsammans. Och trevligt tillsammans. Och har man trevligt tillsammans. Och sen så just med hela styrelsen och allting. Det var ett gäng. Ett stort gäng som slog sig samman. Och hade kul och trevligt tillsammans. Och sa, nu ska vi bygga något stort. Och det gjorde vi tillsammans allihopa. Det var så det började. Men då 86, när du kom in i det här med att värva, ni gjorde ju kända för att värva etablerade spelare, Pekka Limmark och dylikt. Men från början, började man på något annat sätt då, eller ni körde igång direkt? Nej, vi gjorde ju ett eller två år med värvningar, jag brukar kalla dem vykortsvärvningar. Numera är det videovärvning, man tittar på video, men nej, det var väl, man trodde man skaffade bra spelare och det var ju inte alltid det var fullt så bra när de väl kom till Malmö. Mm. Och det hade ju mycket att göra med själva sättet och just att passa in i laget, passa in i klubben ju. Men sen plötsligt en dag så såg vi i kassan och Staffan Svenberg sa till mig, Gud förbjuder att du säger det till någon. Vi såg vid jultid, vi hade en omsättning på 4 miljoner och vi var på väg att göra en vinst på mellan 1,5 och 2 miljoner. Såg vi vid jultid, så att, och det var då Percy sa, nu ska vi göra något stort. Och det var då det drogs igång hela det här kalaset. Så vi hade ju en bra, stabil grund att stå på. Det hade varit lite sisa med ekonomin tidigare. Mm. Men tillsammans så, ja, så gjorde vi ett jättejobb och sen drev vi igång kalaset som vi brukar kalla det. Men det var inte bara positiva grejer under tiden, eller? Att det gick spikrakt? Nej, de här åren först var ju att vi hade ju väldiga förhoppningar om att gå snabbt förbi. Och det blev så här att det blev lite grann av att vi skulle vara bäst i Skåne, så vi hade ju Rögle som antagonister och de slog oss och slog oss och slog oss. Och, ja.
man tänkte, ja, ska vi väl ändå kunna vinna någon match mot Rögle, men det gjorde vi inte. Och sen så då startade vi det här som jag kallar kalaset, och det var där det började med att vi gick till vår tränare, Lennart Kjellén, och sa till honom, kan du komma med en lista på de 10 främsta spelare som du skulle vilja ha i ditt lag, som är de bästa i Sverige? Och han kom alltså med en lista, 10 personer. Så sa vi, ja, men det är inte en av dem vi kan nämna på. Ja, men de andra får ni inte. Lennart, skriv nu upp de 10 bästa namnen. Sen fixar vi resten. Och det gjorde han. Och sen så delar vi upp emellan oss och olika med värvningsstrategier. Och jag åkte land och rike runt. Firade en påskafton med Percy i Umeå. Kom egentligen dit, skulle ha fler spelare, men kom hem med avtal med Matti Pauna. Vi är väldigt stolta över, det var ju redan Pekka Lindmark och Mats Lust och det gänget där klara. Men jag minns denna påsk så väl, för det var jättefint väder här nere i Skåne. Så vi åkte upp i, höll för sig, danseskor och lite lättklädda. Och vi tittade på flygplatsen så vi bara tittade, nej men vad är detta? Alltså då nästan 2 meter höga snödrivor och sånt. Så det var en kylig påskafton. Men å andra sidan, vi hade roligt och trevligt. Vi träffade lite spelare och fick Matti Pauna ett napp den dagen. Och det var, sen följde ju detta steg i steg med alla vi värvade ju. Och det blev ett lag som inte lyckades så väl första året. Och där hade väl Persi och jag faktiskt en av våra där vi tyckte annorlunda. För jag råkade tycka att jag hade nog varit bra om vi hade stannat kvar i ettan ett år. Sen kan vi bygga på igen och då kan vi gå direkt till slutspel första året. Och ja, om jag inte blir idiotförklarad så var det på gränsen av honom. Men vi föll på mållinjen där och det visade sig faktiskt att det var bra. För när vi sen gick upp året därpå, då hade vi hunnit få in även spelare som Raimo Helminen som kom till oss då. Det var ju stora spelare ju, från stora ishockeyvärlden, och då gick vi upp. Och då var klubben bättre rustad. Och det gjorde att vi gick ut till slutspel första året. Vi åkte ut kvartsfinal mot Luleå. Mm. Men den säsongen du pratade om där nu, där det gick så bra, ni gick upp, det är 89-90. När man läser alltså vilka spelare ni hade, det är ju, som du säger, det är ju helt fantastiska. Pekka Lima, Peter Andersson, Raimo Helminen, Patrik Sulvegård bland annat, och tränare Timo Lahtinen. Ja. Hur var han? Jo, det var roligt. En liten historia jag fick tag i honom. Det var så att Lennart Kjellén, jag kände i luften att Lennart, han trivdes inte riktigt. Han hade familjen kvar i Örebro och det var åsikter inom klubben, men Pers och jag, en hel del styrelsen, stöttade honom hela tiden, även med varandra som hade andra åsikter. Men där verkligen gjorde vi en klok bedömning och gav honom förstärkning istället i form av ledarroll och runt om. Och sen kände vi att vi kände väl bägge två, både Pers och jag, att det var något som inte var riktigt bra. Han var ensam och så just där med att pendla upp till Örebro och så vidare. Så vi började titta lite grann, och då i samma hus som vi hade kansli så bodde legendaren Kai Olsson, som var den första tröja som hissades i taket. En verklig trotjänare i Malmö ishockeyförening. Så en gång sa till honom, om du skulle få lov att välja tränare, vem skulle du välja? Och då stod han en stund och så sa, ja, vi har ju han Timo Lahti, han tränar ju Lobo och de där, och han tränar med dem och han gjorde ju bra resultat. Och sen kom han till Södertälje. Men hur var det nu här? Så, var det inte så att han efterträdde Lennart Kjellén i Södertälje? Jo, det kunde jag hålla med om, för jag hade redan tagit reda på detta. Och vi gjorde ett litet spel där, herr Nilsson och jag, att vi kontaktade Timo. Jag fick uppdrag att ringa till Timo. Och det roliga är att då ringde jag till Schweiziska ishockeyförbundet där Virus Lindberg jobbade på den tiden och frågade om han hade telefonnummer till Timo Lahtinen. Så ja, men jag kan träna laget, så. Ja, jo, det kan vi väl titta på, sa jag, men vi skulle ändå vilja ha ett samtal med Timo för det hela.
Och jag kommer aldrig glömma när jag ringer och presenterar mig. Och hej, det här var Tommy Theorin i Malmö ishockeyförening. När man hör på finskan. Jag har väntat på att ni ska ringa. Så han det? Det var hans första. och då tänkte jag, honom ska vi ha. Ja. Så vi bjöd hit honom till helgen. Så han var tittade på en match. Och sen så gjorde vi klart med honom på måndagen. Och det var ett vanligt ett snabbt styrelsebeslut bland de vi hade i styrelse. Det var ett gäng som jobbade ihop och vi ville ha det snabbt och bra. Och samtidigt kom ju Lennart Kjellin och precis alltihopa gick och sa liksom att jag vill flytta hem till Örebro, sa han. Ja, så då frågade jag honom utan att Timo hade varit inne, så vem har du föreslagit som efterträdare till dig? Och då säger han Timo Lahtinen också. Så allting har varit konstigt att det går igen och det är underliga spel, men så det var kul, trevligt. Men den säsongen så vann ni ju då Division 1 och så blev ni obesegrade genom allsvenskan. Jag läste på också att ni mötte Osby, vann med hela 17-1. Var du där eller? Ja. För det stod någonting om att det skedde något speciellt i den matchen med kullbyttare i anfall. Det måste du förklara för mig. Nej, det var så att vi hade ju en match på hösten då, det var året innan vi mötte Osby, och då förlorade vi på Malmö i stadion. Och det blev ju ett oerhört, det var då det började googla som felaktigt lag och felaktig tränare och felaktig ledning. Alla fick bära hundhuvud för detta. Men sen har vi slår dem med 17-1, och det är ju ingenting som man kände till innan ju. Men då hade killarna bestämt att leder vi så stort till sista så skulle Pekka spela upp pucken. Så att den inte gick till icing, men den skulle vara nära på det, så ju. Och så slog allihopa de här, inklusive Pekka Kullerbytta på isen. Och vilket liv det blev om det här. Okay. Ja, man såg ju inte från den skämtsamma sidan. Nej. Utan osportsligt, och det var det och det och det. Och, ja, vi hade ju en istadning som jublade ju, men jag kan väl hålla med om att det är väl lite gå över gränsen. Sen blev det en allsvensk final mot Modo. Och om jag säger 14 mars 1990 klockan 22:22. Du får inte titta mina papper här nu. Vad hände då? Ja, då hände ett uppspel. Det var tredje matchen. Vi hade vunnit hemma och vunnit borta. Och vi vann då hemma i den här matchen. Det var bäst av fem ju. Så var vi klara. Och detta var i, tror det var andra förlängningsperioden. Och då kommer den puck där Pekka Lindmark drar den till Kacke Larsson. Och jag minns detta, jag har det nästan klart för mig, jag skulle kunna rita bilder, som åker upp längs kanten och trycker in framför mål. Och där sker en kollision med Modos målvakt och en Modospelare och en mittspelare, men det var alltså helt inom. Och pucken går ut på kanten till Raimo Helminen som står och puttar in den i mål. Då var lyckan stor, det kan jag säga. Mm. Då var vi i allsvenskan. Förlåt, elitserien. Ja. Elitserien, så heter det. Då var det i Hockeyns finrum. Ja, då kom vi in i finrummet. Mm. Det är nästan som att du som har skrivit den här texten jag har tagit fram. För det står precis som du sa. Ja, och jag kan ibland säga så här, när man blir riktigt nostalgisk. När man tycker liksom ibland, man sitter kanske och tycker lite synd om sig själv eller med och sådär. Har man någonting man kan gå in och titta på, så går man in på YouTube och så tittar man på den här sekvensen. Så tycker man ju den är helt fantastisk. Och så minns man allting. Och så, ja, man var lite mindre bra humör, så blir man på gott humör igen. Så det var roligt. Men sen får man inte ligga och lagra på det här och tycka hur bra vi är och så vidare, utan två dagar efteråt så var det ju nytt och förbereda inför kommande säsong och se hur gör vi laget bättre. Men som sagt, vi stod väl rustade även organisatoriskt i klubben, i och med vi fick det här extra året. Jag tror det var viktigt. Ja, jag inte bara tror det, jag känner att det var viktigt. Alltså. Vi får oss allesammans. Men hur var reaktionen från övriga hockey-Sverige? För vi måste ju säga, Tommy, att detta var ju, det är ju ett köpelag. Man kan ju inte säga något annat, alltså många av de stjärnorna. Men hur ställde sig övriga i Sverige om detta? Vi var ju inte populära precis, men vi fick några vänner.
Vilka? Nej, det var faktiskt så att det utspann sig en väldigt hatkärlek eller vad det nu var mellan MIF och Färjestad. Jag vet Per hade mycket god kontakt med Kjell Glennert och jag med hans bror Lars Glennert och även vice versa. Så, och även med Luleå hade vi bra kontakt med. Och det var när vi var, jag vet, vi var på vårt första elitseriemöte i Schweiz på hockey-VM där, och då hälsade de välkomna, och då vet jag att Luleås ordförande kom fram och sa: ja, det snackas mycket om er, men ni ska veta en sak, det är en bedrift det ni har gjort. Och vi, och sen så med Färjestad och Lars Glennert, vi har ju blivit väldigt bekanta med familj och allt genom åren, och det var inte så länge sedan vi var på hälsa på ju. Och så brukar jag säga, ni kommer som en tjuv om natten och stål våra spelare, så sitter jag och tittar på herrgården som du har. Ja, men det är vi som har betalt denna också. Så. Sen är slutsnackat om det. Inga diskussioner. Nej. Så att, men där verkligen kom det här, vi mot dem. Mm. Och då kom det här hela tiden, vi. Mm. Får man en sån motstånd mot sig, Tommy Sandlin, han tyckte jag gjorde idiotuttalande, förlåt uttrycket. Nej, men liksom hur tarvligt han tyckte detta var. Men återigen, Inge Blomberg hade lärt väldigt mycket om det här till mig. Att man måste alltså se till att ha bra spelare. Man måste i ett omklädningsrum inte bara ha vattenkammade pojkar, man måste ha någon som är rufsig i håret också. Mm. Det kommer man att få. Och sen samtidigt är det väldigt viktigt, vilket vi redan hade börjat med, så vi låg ju långt fram, att titta på hur MFF byggde upp sitt med en gedigen bra ungdomsverksamhet, juniorverksamhet. Så vi hade ju börjat med detta. Och när vi hade gjort den här delen klar med att vara uppe, då blev ju nästa fas att se till så att killar som hade spelat i MIF, att de spelade ute i Leksand och AUK, vad de nu var, att de vände hem igen. Så att vi fick den här lokala förankringen då, som Peter Imhojs och Robert Burakovsky, Roger Öhman, får nämna tre av dem. Och sen så växte det upp då egna produkter underifrån som kunde mötas in sakta men säkert. Men det hade aldrig gått att få upp detta intresse att göra klubben så stor utan att ha hela de här storstjärnorna och verkligen lyfta hockeyn i Malmö. Mm. För det, var ju, det är ju så att det finns ju ett annat framgångsrikt, fantastiskt lag också, Malmö FF, som har då jättemycket, eller hade jättemycket sponsorer och fortfarande har ju, och stort intresse. Jag menar, det gäller ju att komma in på den marknaden också. Borde ha plats för oss bägge ju. Ja, men det var det jag tänkte på också, att det här kalaset måste ha kostat en hel del pengar. Percy var ju säkert och sköt in lite, har man ju fått höra, men hur fick ni det till att gå runt de andra? Alltså, första säsongen är en sak, andra, men sen? Nej, vi, det är ju inget stick under stolen, utan vi hade den här vinsten som det blev det här året, ja. Som jag pratade om tidigare. Och sen så började vi prata väldigt tidigt med Sparbanken om ett sponsorskap. Och ja, det har vi hört förr från Malmö IF, och det har vi hört förr. Och nu lovas det igen, ja, men nu blir det riktigt. Så det var så unikt, så att vi gjorde ett sponsoravtal med dem. Som innefattade även att vi hade fick ett banklån på, jag tror, 2 miljoner och en checkkredit på 2 miljoner. Och så gjorde vi ett stort sponsorskap med dem. Och det var ju typ, utan Per Sändegård, han stod som garant ju, och Staffan Svenberg hela där runt, och de fanns ju som garanter ju, kring det. Och i det avtalet skrevs in att vi garanterade att de här namnen, som du precis har läst upp, Pekka Lindmark, bong, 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 bong. Annars gäller inte detta avtal. Mm. Så när vi presenterade dem på en presskonferens på Sparbanken, då var det riktigt, riktigt roligt. Mm. Och de kom in under orgelmusik. Och det var precis hit kvällen innan, så att vi gick igenom hur vi skulle presentera och allt sånt där. Så har de plötsligt, vi måste ha en orgel. En orgel. Ja, du vet, vi har varit i USA, du vet, de spelar NHL. Så att det blev, ja, vi skaffade fram en orgel, och det blev, så kunde ropas ut ju, en liten trullut på den, och sen så kom de in en efter en. Ja. Mm. Så att det var roligt, och den dagen var ju papporna signerade allting, för då hade vi laget. Ja. Mm. Sen använde vi checkkrediten, en del av den, tror en månad eller två.
Vi löste aldrig upp, eller lån tog vi aldrig på att använda. Men vi löste, vi hade checkat lite. Men sen fick vi ett så fantastiskt sponsorstöd. Och folk var som galna och skulle köpa biljetter. Och årskort och ja, det var rena hysterin. Så vi hade ju fullt upp på kansliet, det var inte så välbemannat. Men att klara ut hela den här biten, men pengarna kom in, så vi var på grön kvist så att säga redan när den första säsongen startade. Mm. Och det var vi jätteglada för. Och sen blev det ju 2 SM-guld och även Europacup-guld också. Ja. Vad hände därefter? Vi hoppar lite nu. Vad hände sen? Nej, det var ju stora framgångar för oss. Ju. Det var det vi ville. Bli mästare, inte bara här, utan vi ville bli bäst i Europa också. Så att det var, vi lyckades med det. Ju. Och sen skulle ju teamet sluta och jag fick ett erbjudande själv att flytta till fotbollen som generalsekreterare i Svensk Elitfotboll. Mm. Och det tog jag. Mm. Det tog jag. Det var efter 8 år i MIF. 8 år i MIF, ja. Mm. Jag kände liksom att det var kanske dags att göra så. Och ja. Det är ingenting du ångrar? Nej, det är ju klart att man kan säga så här, vad hade hänt om jag hade varit kvar. Men det är ju att spekulera i. Jag var ju inte helt överens när just vilket han har uttalat sig om när jag då slutade. Men det var nog dags för mig att bege mig till något annat. Och sen så jobbade jag ju efter det i fotbollens tjänst i 20 år sammanlagt. Att, och var med om en fantastisk resa där också med publikutgång. Så att, vi kommer till det. Men det är klart, det man kan säga, det, besvären i min kropp, för att använda ett sånt uttryck, det var ju att det här nya jobbet var ju annorlunda. Då kunde man inte gå in och sätta sig till omklädningsrum. Man hade inte laget på samma sätt att följa. Och hela det här med känslorna, hela föreningen, föreningsmänniskorna runt om. Mm. Nu fick man ju 30 stycken arbetsgivare. Och utmanande, spännande värld. Jag vill alltså understryka att jag blev oerhört väl mottagen redan från första minut jag var på kom till fotboll. Mm, mm. Så det var mycket positivt. Mm. Det var nytt och spännande att ta tag i. Du har varit inne på det, men sen bytte du till fotboll, du blev generalsekreterare i Svensk Elitfotboll och kom in i en annan värld, måste det vara. Det är ändå 2 olika idrotter. Ja, men i och med uppväxten inom fotboll som jag hade umgåtts då med många av dåtidens stjärnor som när jag växte upp så var det inte så att många människor hade egna lägenheter, men min mamma och pappa hade, så det var många i lagen runt om som efter söndagsmatcher och andra matcher var hemma hos oss. Och då fick man ju se hela den här världen av stora spelare och andra spelare och trevliga människor. Och som jag sa innan att Inge Blomberg var ju väldigt nära vår familj och som alltid har betytt mycket för mig. Så det var lite grann av att jag kommer hem igen på något sätt. Man ska aldrig vara rädd för utmaningar, det ska man ta sig an, och detta kom bara och det kändes helt rätt att göra det. Men jag hade mycket ångest efter när jag skulle sluta, och jag vet så väl att när vi väl har tagit beslutet så sa Tim och jag till varandra, nu ska vi gå härifrån med SM-guld. Mm. Och så blev det också. Ja. Men sen kom jag in i en annan värld. Och det har varit jättetrevligt och jättebra. Och på ett annat sätt. Alltså man har inte varit så nära lag, men man har lärt känna så fantastiska människor. Mm. Så mycket folk ute. Och jag var väl under den mest aktiva perioden ute och såg kanske 3 matcher i veckan. Mm. Och det var inte så att man gick och satte sig på någon VIP-restaurang eller VIP-läktare, utan det var ute och det var kamerafolk och det var publikvärdar och det var ordningsvakter och det var styrelsefolk. Så man har lärt känna en väldig massa människor under åren. Och för jag tycker det är viktigt att vara med i aktivt och inte bara sitta bakom ett skrivbord och tro att allting ska fungera. Man måste ut och det är samma där kommer man in i detta igen. Ja, vi är en allsvenska och vi är en superetta. På den tiden var det ju 2 ettor. Men det är vi tillsammans som kan göra det hela. Mm. Vi kan ha fighter på planen, men det är tillsammans. Vi måste lära hur kan vi bygga upp evenemang. Så det blev ju en viktig del i vårt arbete att bygga evenemang. Mm. Och där hade då
för att använda ord jag inte gillar jag, lyckan att ha med ett resultat från en klubb som där vi har lyckats med arrangemang, evenemang och allt ju. Och då kunde sälja in detta än att liksom, kommer du från Mars eller var kommer du från när man presenterar? Och fan då i ordföranden som var genom åren i CF, Svenska Elitfotboll, mycket bra samarbete, men hade alltså genom åren mycket, mycket bra samarbete med Lars-Åke Lagrell. Mm. Och han tände ju till och vill påstå att det är som det första stegen som vi tog, det var att gå ifrån att vara stridande parterna, alltså en ligaförening och en förbund, vilket hockeyn var ju lite tuffare tag där, det att vi behöver hålla samman. Ska vi utväxla detta? Och så fanns ju Lars-Christer Olsson, fanns ju som generalsekreterare på fotbollsförbundet. Han hade ju haft mitt jobb innan i SEF ju. Och jag hade ju spelat fotbollslöpare med Lars-Christer i Nike i Lomma också. Så vi kände varandra. Men sen växte det här upp och Lagrell blev ju nyfiken på att höra alla galna idéer. Och så kom ju Janne Larsson in från Estrella. Janne Snacks som han kallas för. Och så hade vi ju Janne Wahlqvist hos oss ju. Och vi jobbade ju gediget nära varandra. Och vi fann ett lagarbete i Sverige där vi började med att bygga upp... Hur kan vi göra med många proffsar, med elitmanual, med organisationer i föreningarna, hela den här biten, hur får vi stå på huliganismen och att bygga upp. Så 94 började en publiksnitt på omkring 4000 och sen byggde vi upp ju så att vi var ju i slutet på 90-talet upp i 10 000 i snitt. Mm. Men förlåt, vad sa jag? 20-talet. Ja, 20-talet blev det. Ja. Men jag kan säga att det var ju mycket av detta vad låg bakom det här. Ja, det började ju med att vi började med direktsända matcher. Ja. En match i veckan. Mm. Och det var en oerhörd nyckel. Istället för att som tidigare klubbarna fick betalt för att förlorade publik, sa vi istället, nej men skaffa 25% mer människor på samma match som i fjol. Så får ni 100 000. Mm. Och distriktet får 50 000. Och det blev ett oerhört samarbete då mellan distriktförbund och lagförbund. Så den första matchen vi hade, det var ju Halmstad mot AGK. Vi hade valt Halmstad för att vi visste att det fanns en sån bra organisation bakom. Och så mötte de AGK som vi visste hade bra bortafölje. Och den 1 september, det kan jag säga, det var... en av de stora dagarna i mitt liv. Alltså att sätta sig i bilen och köra hem efter det. När man sett liksom att där hade man lyckats. Och distriktslagens ungdomar stod där i sina lag överallt och så vidare. Då känner nu är vi på väg. Det här kan bli stort. Jag vet att du och jag och Niklas Holmgren idag kommer ta på Viasat. Pratade just om den här matchen när vi träffades i november. Mm. Och han minns ju också den med glädje att det var något speciellt. Ja, det var det. Det var en fullständig islossning eller vad vi nu ska kalla det för, att det går att direktsända matcher. Mm. Och det går att ha folk på arenorna. Och direktsänder man matcher, ja då ser ju folk hemma, det här var ju jätteroligt, det här ska vi gå på. Mm. Och det är faktiskt en gammal tanke som, jag vet när vi var och bland träffade New York Rangers och frågade lite grann hur de hade byggt upp sitt ju. Och då sa de, ja, vi direkt sänder de här två sånt. Ja, men hur det är? Och så gavs exemplet Ringling Brothers, då världens stora cirkus på den tiden. Så fort de hade sin stora premiär, då sändes det kust från kust. Va? Sen kom välfärdade folk till för alla orter för att se detta, för det såg så bra ut. Mm. Så TV var ju ett väldigt, väldigt fint vapen att dra vidare på. Samtidigt hade vi ett jättebra samarbete med radio och övrig media. Och det var ju så här att skrivande media började titta på att dra ner sportsidan. Men med det här intresset med så mycket publik, med tv-sändningar och allt gjorde ju att, och idag är det ju egna sportbilagor i tidningarna. Ja, ja, ja. Så det har ju utvecklats enormt, den här delen. Och sen efter det, nästa steg, det var att direkt sända varje match. Mm. Och när vi gjorde det så gjorde vi sagt det stod också samt att vi tog fram och satsade en stor summa pengar på att skaffa storbildsskärmar på samtliga arenor. Mm. Jag menar, när folk sitter hemma då ser man ju alltid repriser.
när du är på en match, vad hände? Vad hände? Vad var det? Och så kommer åsikter. Ja, så de ska ha samma service här ju. Mm. Så vi skaffade ju portabla storbildsskärmar till samtliga arenor och la väldigt mycket pengar om året på detta. Och det var också en nyckelfaktor. Men det var ju tack vare vi jobbade så bra ihop CF och SVFF då, med det här gänget som jag berättade om tidigare. Det var ett jättefint samarbete och det var nyckeln till. Och att alla klubbar blev överens om att nu ska vi lyfta våra publiksiffror. Ja, och evenemang överhuvudtaget. Ja. Vi behöver se till så att den gedigna supporten får sitt. Det måste finnas bättre toaletter. Det måste finnas att man kan handla på arenorna. Men sen har du den andra delen som är med VIP och sponsorer. De vill ju ha sin del. Och det måste ju också utvecklas. Mm. Det här går ju hand i hand. Mm. Media ska ha sina faciliteter. Mm. Så det blir en oerhörd utveckling och genom åren och hur arenorna också byggdes om. Ju. Jag misstänker att det var inte bara rakt fram från det ni pratade om och direkt sända en match, utan det måste ju funnits personer som tyckte detta var helt jäkla tokigt. Ja, och, men jag ska säga den värsta pressen mot oss, det fanns när vi skulle börja sända en match. För då, men då drog man sig till minnes det här med som hade varit att man ville ha betalt av radion. Och vi fick betalt av radion för att man sa det drev folk från arenorna. Men när vi tittade på det här och vände på det och såg att hockeyn klarade av att sända direkt sända matcher och så vidare, så ska vi också klara det. Men det var folk som var emot det. Men det som folk var mest emot, det var när vi tog bort de gemensamma omgångarna. Det väckte, för man ville gå på sin match. Och så kunde man följa de andra lagen på resultattavlan. Det tyckte man, det var någonting. Och det får ni aldrig ta bort. Men om man då vänder på det. Så sa man då, ja men om ta distrikt som har Skåne. Tre eller fyra lag spelar. Ja, då finns det ju Malmöbor som vill åka och titta på Trelleborg. Mm. Det finns Trelleborg som vill åka och titta på HIF och så vidare och så vidare. Så man då sprider ut det. Man spelar lördag, söndag, måndag. Ja, då ska ju media skriva om matcherna. Både på fredag och lördag vad som kommer ska. Och på lördag ska man skriva om vad som händer på söndagen. Och sen ska man referera vad som hände dagen innan. Så detta blev ju också att vi bredde ut oss oerhört. Det var den sten som var svårast att flytta på. Att. Och sen fick vi då komma överens med Tipstjänst också. Som det heter, Svenska Spel blev det ju sen ju. Att om vi sprider ut matcherna så här. Men då hade de nya spelen kommit ju med Oddset och liknande. Så då var det ju inte bara Stryktipset. Mm. Men så fann ju engelska ligan också ju, som kunde fylla ut kupongerna. Ja. Mm. Och det är ju inget stick under stil. Men det är ju bara att titta alla europeiska ligor hur man sprider ut matcherna med. Mm. Sprider ut olika tider. Starttider för att hinna med och kunna visa allt. Ja. Och så är det ju ishockeyn idag också. Så är det ishockeyn idag också. Mm. Ja. Mm. Nej, det är den nya världen vi lever i. Och det som jag brukar säga, man ska leva i nuet, men lika viktigt är att lära av historien. För historien finns ju, det går ju cykler. Men om man då ser till att inte leva i det förgångna, men att lära sig av de misstagen som är gjorda där och så implementera det på det nya, det är mycket, mycket viktigt att agera på det sättet. Hur tacklade du, för jag har förutsett ibland så blir det ju negativt i media om idéer man har och man ska göra. Hur tar du det som person? Tar du det att det är mot dig eller du kan koppla in det på att det har med SEF att göra? Nej, men det är klart att man tar det personligt också. Så är det ju. Många vill ju ha en syndabock ju. Och den rollen som generalsekreterare SEF, det kan man ju lätt. Det blåser på toppen som det heter ju, men personligen kände jag att man hade så många bakom sig, så många med sig som gav det positivt. Men det kan jag erkänna ju att det var ju alltid när man har blivit intervjuad per telefon och liknande på kvällen. Mm. Det första man gjorde det var att stiga upp när man såg tidningsbudet komma på morgonen så de hade skrivit rätt vad man sa. Ja. För det är ju så att det skrivna ordet ser alltid värre ut vad det talande ordet är. Ja, sen har man fått lära sig att vara på tidiga morgnar också med tv-intervjuer och annat, men det finns ju smickhusar där som kan ordna till det mesta även på mig. Ja.
Men du har ju varit med om att införa många grejer, många saker som ändring. Du nämnde det här med TV. Du var också med när vi fick heltidsanställda domare. Där var du också med i den. Berätta kort om det. Ja, det är ju... Fotbollsspelarna blev heltidsanställda ju. Och sen skulle man ha domare som skulle sköta sitt jobb som brandman eller vad det nu var, för att ta något exempel ju. Och sen skulle de kasta sig i en bil på väg till matchen. Det blev inte optimal uppladdning. Spelare och lag kommer ju tidigare och laddar och så vidare. Då ska ju domaren också ha den möjlighet. För de har ju en viktig, viktig roll i det här spelet. Och genom åren har vi ju alltid haft ett fantastiskt fint samarbete i Sverige mellan domarklubb och domare och i svensk elitfotboll. Och det är... Så när detta kom in och det talas om de här pengarna, då, det var inte svårt att driva igenom, kan jag säga, bland klubbarna. För det är ju så här att det kan ju gnällas på läktare och domare ju, när det går emot egna laget. Ju. Men då ska man också titta, har domarna fått den optimala möjligheten att förbereda sig? Kan de träna så mycket som de orkar i 90 minuter och fara som illvilda över planen och kunna vara med i alla lägen? Nej, det gick faktiskt rätt smärtfritt att få igenom det, och det är ett mycket, mycket bra beslut. Kan den dealen som det blev vara till grund att vi har så många domare som från Sverige som lyckas internationellt också? Ja, självklart. Men så har jag alltid haft ett väldigt gott renommé. Vi anses ju vara ett fair play-land och ha väldigt neutrala domar. Som inte blir så lätt påverkade, korrupta och så vidare. Vi har ju ingenting av det som finns bland domare i Sverige överhuvudtaget. Skulle det komma en dag så skulle jag få en chock. Jag skulle inte resa mig på ett par dagar. Men nej, vi har väldigt bra domare genom åren. Till och med domare som dömt VM-final, Ivan Ekli. Ja. Det var ju långt innan din tid. Ja, om jag minns så dömde han väl i smokingjacka eller vad det nu var. Han hade kavaj. Ja, det ser man kan mot. Jo, precis. Ja. Innan vi då tar nästa grej som du var med om som generalsekreterare, får vi säga det, om någon som har hört något konstigt ljud, alltså hund som springer fram och tillbaka, så att inte någon undrar om det som håller på att flåsa här fram och tillbaka. Men en sak som du var med om som inte riktigt gick som du hade tänkt, och det var Royal League. Eller hur? Det blev inte riktigt som din tanke var. Nej, men det var kanske så att vi var några år för tidigt. Arenorna var ju inte riktigt förberedda att spela den vinterfotbollen. Men så sent som i höstas och förra hösten så hade jag samtal med Åge Hareide. När Malmö FF slutade i oktober månad och spelade in i december, men hade ingen tävlingsmatch under den tiden när de andra lagen hade fullt upp i sina ligor. Då sa han också, fan att inte Royal League finns. Och det är, jag menar, jag vet ju så väl också, Henke Larsson var ju en motståndare till Royal League ju. Men han fick ju faktiskt spela med HIF i Royal League. Och det gjorde ju att när han kom till Manchester United som lån på vintern, så var han ju fullödig. Om jag minns rätt gjorde han ju mål i första matchen också. Så vi har skämtat om det ibland, Henke och jag. Men... det var ett fantastiskt tv-avtal. 40 miljoner fick vi och kunde dela ut väldigt massa pengar till klubbarna i form av vinstpengar. Och alla resor var fria och uppehället var fria. Och det de hade folk på sina arenor, det behöll man själv. Så att jag kan säga, om jag minns rätt, när Göteborg var i final ett år, så tror jag de under icke-publikperiod genom bara Royal League fick 10 miljoner. På en tid på året när man inte får en krona. Nej. Och det är väl lyckat. Men tyvärr så fanns inte uthålligheten. Och jag är fortfarande oerhört skum på vad som försiggick bakom kulisserna. När Royal League plötsligt bara försvann. För att ett annat tv-avtal skulle till i detta landet. Där är inte bara en hund begraven, där är en hel kennel. Okej. Okay. Vad tror du då? Nej, jag tror inte det. Jag bara säger jag tycker jag är mycket konfunderad över att det blev så här, och det var jag inte ensam om, utan det var man både i Norge och Danmark vad som hände. Så att det blev som det blev. Tid på mig. Jag kan sitta här länge för att få veta något här nu, Tommy. Nej, men Royal League var ju fantastisk grej. Det var att konstatera, men arenorna var inte beredda för detta. Nej. Och klubbarna
spelarna tyckte det var jättebra med Royal League. Mm. Istället för att harva med träningar och träningsmatcher, då blev det cupmatcher, kampmatcher hela tiden. Med bra motstånd. Och det är så vi kan möta Europa, övriga Europa här uppe i Norden, det är att vi fightas med varandra. Mm. Och därför med glädje som jag när jag var i Dubai nu här och fick se på lite grann av en uppföljare. Mm. Där bodde FCK, Köpenhamn, MFF, AIK, IFK Göteborg och Midtjylland. Mm. Alltså grädden i svensk-dansk fotboll fanns där. Mm. Och det var lite när jag pratade med Stefan Svarts om det och sa att detta är, följer ju helt de intentionerna som fanns. Ja. Det är... Så det var synd att det inte blev, men man kan inte vinna allt. Nej, men nu har vi också Svenska Cupen som spelas i gruppspelet här nu. När vi spelar in det så är detta i februari, då pågår det ju in i mars. Så det kan ju också vara en del av Royal League som du kan få ta åt dig lite, tycker jag. Nej, jag ska inte ta ut mig. Det är vi som har gjort det tillsammans alla. Men det är klart att ju fler tävlingsmatcher vi får, vi behöver ju fler tävlingsmatcher i Norden med tanke på att vi spelar så mycket kortare tävlingsperioder och komprimerar programmet så hårt. Och vi skulle kunna, hade mått bättre av om vi kunde spela mer utdraget och med än fler matcher. 2012 så lämnade du över posten generalsekreterare SF och blev vd i ett bolag som heter Sport och Media. Vad var det för något? Det var ju jag hade ju sagt att jag ville fortsätta jobba till jag fyllde ju 65. Jag sagt att jag vill har jag varit här så länge så vill jag fortsätta jobba i min 67. Jag har fått det rådet av många människor att jobba länge och jag var inne i det och tyckte det var trevligt, men för mig var det ju inte väsentligt vad jag gjorde, utan bara jag ville hålla mig igång. Och sen dök den här fantastiska grejen upp med att vi måste bli ett teknik, se till så tekniken går framåt på våra arenor, vi måste se till tekniken runt om. Så Sport och Media bildades då av Svensk Elitfotboll. Och jag blev då vd för detta bolag och vårt stora uppdrag, det var att köpa in all trådlöst nätverk, all wifi-utrustning till alla arenorna och CRM-verktygen, underlag för det. Så att det var härligt att avsluta med att göra en sådan affär och vara med på den teknikutvecklingen. Och bägge mina grabbar, de hörde att jag skulle börja med, så de bara skakade på huvudet fastän du ska fast inte spela in en VHS-band. Jag ska säga, jag som har varit arbetskamrat med dig också blev lite förvånad också när det gäller ting. Men det behöver vi inte ta här nu, utan du lyckades med det företaget också. Ja, det gick bra, men det var kanske så att jag inte begrep. Så mig kunde de inte lura. Ja. Utan jag frågasatte det mesta. Mm. Så att, nej, det var jättekul att få... avsluta med något sånt helt annorlunda och så att så slutade ju den karriären och nu har jag lite uppdrag och annat och bland annat hjälpte jag i Trelleborgs FF under säsongen som har varit. Tog tillbaks till Superettan. Ja, det var skoj att komma tillbaka till en klubb igen och för vi jobbar på klubbnivå och vi gör ett jättebra jobb tillsammans. Och kommer du fortsätta i Trelleborg? Nej, det hade jag inte tänkt. Det blir kanske på, om man säger lite så här, nu har jag sagt ni kan bara höra av er om det är någonting, men jag tycker jag hade gjort mitt, vi hade vänt det och nu var det dags för dem att komma tillbaka och ta den delen. Och det är kanske så man ska inte hålla på och tjata med sina idéer för länge. Men sen har jag ju andra uppdrag, jag är ordförande i Malmö idrottsförening, samma organisation och idrottsmuseets vänner. Du hinner inte vara pensionär? Nej, sen har man ju halva familjen som bor utomlands måste man också besöka. Ja, och barnbarn bor i Sverige och i Dubai. Så att, nej, det är jättekul. Det är omväxlande. Ja. Innan vi avrundar, Tommy, så vill jag backa bandet lite till under din tid som då generalsekreterare i SEF. För där var ju även saker som du tvingades dra i som fortfarande pågår. Det är ju den här med huliganer, bengaler och... Ja, berätta, hur var den tiden? För det var ju mycket i media och matcher som avbröts och massa sånt där. Ja, det är ju fotbollens farsot. Får man fortsätta med det här bengaler och den huliganismen? Trots allt har vi ju varit rätt förskonade. Peppars allt har ju trä i Sverige med våld på läktaren. Visst har förekommit och så vidare. Och det har varit väldigt nära med bengaler och tagit fyr. Och det var ju en
millimeter från en riktig katastrof på Malmögården. Man tände med galunder en flagga som täckte hela läktaren. Men det lyckas man förstå för. Men det är många som klagar på det här. Det är folk med astmabesvär och har svårt för att andas och folk ser inte och det blir uppehåll i matcher och så vidare. Vi måste få slut på detta. Ska vi utvecklas så måste vi få slut på detta. Och vi måste följa efter, för det är bara att titta. Man höll på att bränna bengaler i Malmö. Mm. Bland de här supportrarna, så kallade supportrarna, det är inga supportrar, det är så kallade supportrar, jag kallar dem halvgangsters. Mm. Då, tills UEFA satte ner foten. Mm. En enda bengal till, jag fick ju jätteböter. Mm. En enda bengal till och ni får spela in för tomma läktar. Det var inte en som tände bengal efter det. Nej. Men så fort i match i svenska kuppen, eller det var ju nu när de mötte ett danslag också, att det kommer hela tiden. Och hur får vi bukt med det? Ja, jag tror att man måste sätta ner foten. Man måste bli lite tuffare här. Man ska inte skrämma bort de goda krafterna. Men även av de goda krafterna måste ju våga peka ut. Mm. För det är ju en liten klick av den totala supportanhängarskan som är oerhört positiv. Supportarna är så oerhört positiva, men de här få förstör för så många. Mm. Och det är det vi måste få bort. Mm. Och nu har vi pratat om en jobbig sak och då avslutar vi med en jobbig sak. Även om vi nu spelar in detta i februari så ska vi inte prata vad som händer just idag och så här. Men att vara Manchester United-supporter har ju inte varit roligt 2015-2016. Eller hur, Tommy Theorin? Nej, det har väl funnits bättre tider. Jag satt igår och såg en match och det är inte bara, jag har ju följt Manchester United sen jag var liten grabb och väldigt initierad och känner folk i klubben och så vidare och håller hårt på Manchester United, men det här har inte sett bra ut de två senaste tre åren sen Ferguson slutade. Det inte finns den kraften, jag menar Fergie time. Man avgjorde matcher på övertid och i slutminuterna, det var en sån fors i spel. Men det var ju för att domarna låg ju till så mycket tid tills United gjorde mål. Nu kan du stänga om mikrofonen. Nej men det är ju lätt att säga så. Men det fanns en fors i det hela. Och jag pratade med Anders Hestegrabben som bor i Dubai. Och de har ju en fantastisk sportkanal som heter Be In Sport. Mm. Som hade haft panel också kring matchen igår mot Shrewsbury. Och då kan jag säga, de hade inte varit nådiga, berätta Anders. Mm. Och det här lägger man ner miljarder på spelare och man gör det och det. Sen skyller man på att man har skadade spelare. De här miljardspelarna. Så var det en som frågade i studion, och så det är gamla stjärnspelare och gamla manager. Frågade, hade en av dem platsat i United för tre år sedan? Nej, satt allihopa. Så att, nej, nu får vi hoppas. Det vänder väl? Ja, allting vänder ju. Jag menar, det har ju varit år som har varit mindre bra. Men nej, vi får hitta på en bra lösning. Giggs i kombination med Ferguson, det var bra. Eller Tommy Theorin som rådgivare? Nej, det är nog utanför vad jag hade. Annars har jag ett skop här, kan jag ju säga. Ja, nej, det är inte. Tack så jättemycket, Tommy, att du ville ta dig tid och gästa mig, och jag önskar dig lycka till, och lycka till för United också, får jag säga. Tack så mycket, lycka till själv, allt vad du företar dig. Tack så mycket. Tack. Du har lyssnat på podcasten Mitt emot Micke som produceras av Lomi Media.